Känner ni igen människan bakom den alldagliga munderingen? Det var ju vår gamle vän, schlagerpopsångaren Little Sven Erik, som sjöng Inte tråkigt alls. Visste ni förresten att han är släkt på väldigt, väldigt långt håll med Prince? Men det är han ju alldeles för sympatisk för en affär av. Ja, nu måste jag be er att skärpa till er ordentligt. Här kommer nämligen ett kulturellt, intelligent och intellektuellt otroligt högt stående program. Det är den vittomfattande kulturkrönikören Ulf Raskenstam som tränger sig otroligt nära in på en synnerligen intressant människa i programmet Påflugen på. Han har alltid varit kontroversiell. En gång snöt han sig i svenska flaggan. En gång liknade han Sverige vid ett badkar. Det blev en våldsam debatt på kultursidorna. Han är mannen bakom succéromaner som Kamraternas kroppar, Längtan är min svågers radhus, Kitty får en häst, etc. Han är alltså författare och heter Jim Ture Ödegård. Berätta om din barndom, Jim Ture. Ja, det är inte mycket att säga. Pappa var rånare, mamma hora. Du hade det fruktansvärt svårt alltså. Nej, inte alls. Det var underbart. Vi hade alltid gått om pengar, mamma var glad jämt. Det var en underbar barndom. Men du skriver ju här i din debutroman, Säng av en son, på sidan 38. Seifert skrek för livet. Hans far sköt ursinnigt på honom med sin nyknyckta luger. Hans mor försökte strypa honom med sina gamla trosor. Det här vittnar inte om någon lycklig barndom direkt. Det är ju bara påhittat. Det har ju inget med min barndom att göra. Påhittat? Recensenterna hyllade ju dig för att du så naket och osminkat lämnade ut dig och dina föräldrar. Jag kan ju inte hjälpa vad recensenterna skriver. Jag skrev en åttaspaltare på DNs kultursida om din fruktansvärda uppväxt kontra din lysande författartalang. Skyll dig själv. Och den här scenen där lille Seifert lurar veckopengen av 2000 medelklassbarn och skänker till 2000 fattiga arbetarklassbarn istället. Är den också påhittad? Självklart. Nu blir jag verkligen upprörd, Jim Ture. Nu blir jag förbannad. Du är ju ingen författare. Du är en mytoman, en bedragare, en lögnhals, en pellejöns. Jag är författare. Jag får väl skriva vad jag vill. Det är den sanna upplevelsen all författarskap bygger på. Inga simpla fantasifoster, hoptejpade, en bekväm medelmåttas tomma järnhalver. Titta där, Jim Ture. Där sitter dina lurade läsare. Se på dem. De trodde på dig när du skrev att du piskade till söms varje kväll med familjens rottingmöbler. Att du våldtogs tre gånger om dagen av din mor och dina otäcka mostrar. Det var ju inte jag. Det var Seifert. Alla var överens om att du och Seifert var samma person. Kan du förneka det? Nej, men... Vem är Seifert? Ja, det är inget särskilt. En påhittad pellejöns? Nej. Vem är Seifert då? Det är min sköldpadda. Sköldpadda? Så den här boken handlar alltså om en jävla insekt? Nej, jag har ju bara lånat namnet. Försvinn, jag vill inte se dig mer. Jag bor ju här. Försvinn, sa jag. Det här är mitt tv-program. Och ta dina jävla klotsar med dig. Ja, det var
väldigt vad det hettade till där. Ja, jag måste säga jag håller med Ulf Raskenstam där. Jag har läst Jim Tures böcker allihopa och jag har ju trott, precis som Ulf, att det är en korrekt beskrivning av hur han har upplevt verkligheten. Men när han då påstår att det är någonting han har hittat på, fångat ur sin fria fantasi, då tycker jag inte att det är lika intressant längre. Och, nej, då måste jag säga att då föredrar jag nog hellre farbror Frej. Vi tar en farbror Frej upp på det här så vi får ordning på torpet igen. Åh, hej med farbror Frej! Hej alla barn, nu blir det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. Två stycken pennor och nu ska du höra vad de med två stycken pennor kan göra. Stick dem i näsan och tryck lite fram. Sen kan du rita en autobahn. Farbror Frejs barnprogram. De billigaste barnprogram som någonsin gjorts. Nu måste jag tyvärr varna lite här. Det är ju så att det är väldigt, väldigt dyrt att göra tv-program. Och vi får ju inga pengar från myndigheten eller staten. Så vi får söka finansiering från annat håll. Och då kommer ju näringslivet in i bilden. Men då vill de ha en motprestation och det blir då i form av reklamfilmer. Sådana här otäcka, frestande, lockande filmer som smyger sig på in i vardagsrummet och lockar oss och frestar oss att köpa saker som vi annars inte visste att vi ville ha uttaget. Så spring vi iväg, gör någonting annat nu, men vi måste ha med de här filmerna för annars skulle vi inte ha råd att göra annat än farbror Frej. Folk som vill vara fräcka, folk som vill vara käcka, tuggar Nisses tuggummi. Folk som vill vara balla, och det vill ju alla, de vill ha Nisses tuggummi. En smak av gummi, bra för tanden, när man vill vara tuff inför alla på stranden. Ja, varje skiva växer i munnen och smakar längre, säger folk i förbifarten. Pröva själv, men det måste vara Nisses, nästan som ett riktigt tuggummi. Tugga Nisses tuggummi. Är du man? Har du skägg? Tycker du att rakning är det tuffaste som finns? Prova stilett. Det finns inget tuffare sätt. Stilett. Oj, oj, oj. Funderar du på ny klänning? Köp min frus, aldrig använd. 1500 på gatan. Victoriagatan alltså. Köp hans frus. Everything, everything, everything gonna be all right this morning. Oh yeah. Woo! Yeah. Now when I was a young boy, at the age of five, my mother said I was gonna be the greatest man alive. But now I'm a man, way past 21. I make love to a woman, she can't resist. I think I go down to old Kansas too. I'm gonna bring back my second cousin, that's little John the Conqueror. All you little girls sitting out that line, I can make love to your woman.